Ja, gör det. Släpp den där, du. Och vi ser hur fort det går. Hallå! Kolla, vänta. Titta! Jag går ut. Det var ingen sats. Nu så. Japp. Det var det. Nej, låt den vara det, pappa. Låt den. Se här. Sluta. Men låt dem vara tyst. Sluta, Per. De skäller ju där inne, de där. Pappisen. Hon hoppar ju galant den här, alltså. Ja, det är hon. Det där är ju minst. Ja, oj då, såg du? Tjock, ja, vad jag kan. Den där hoppar över. Ja. Jag tror den var stor. Nej, han orkar inte. Bra äpple där. Grejen där. Det där blir väl tävlingsvis som kan gå på. Varför har du öronen bakåt när kjolarna är med? De visar underkastelse. Jag tänkte äta lite kjolar. Ett. Nej, man får fylla fjonkarna då. Där. Du, Gracie, sluta nu. Gracie, hoppa ner. Kom till räddning här, du. Jag kom till räddning.